Uppgift 27, lös ekvationen x upphöjt till 2 plus 4116 lika med 91x. Det vi kan göra är att kanske vi ska göra 2an till 1. Så genom att multiplicera båda led med 2. Så har jag 2x upphöjt till 2 dividerat med 2, så blir det bara x upphöjt till 2. Den här blir 1. Och sen har vi 4116 multiplicerat med 2, så har vi 12 3 2 8, hoppas jag, är lika med 182x. Och sen så drar jag båda led med 182x. Minus 182x. Den här blir 0, så har vi ekon som x upphöjt till 2, hade sätter här med 182x, hade där med 8232. Är lika med 0. Så har vi p som är negativ 182. Q som är 8232. Så har vi x är lika med negativ. Sen vi har negativ 182. Dividerar med 2. Plus minus roten ur. Vi har negativ 182. Dividerar med 2. I kvadrat minus 8232. Så har vi 91 plus minus roten ur 91 i kvadrat. 91 i kvadrat. 8281 minus 8232 minus 8232. Det är 49. X är lika med 91 plus minus roten ur 49. Så har vi x är lika med 91 plus minus 7. Så har vi x sub 1 är lika med 91, 98. X sub 2 är lika med 84. Oh, där har vi less than 0.